att vi från förorterna ska beväpna oss. Ja, vi ska beväpna oss. Ja, vi ska beväpna oss. Ja, jag hatar prins Bertil och Carl Gustav. Ja, jag hatar ska beväpna oss. Ja, vi ska beväpna oss. För de tål lite bly i nackarna. Ja, de tål lite bly i nackarna. Fram som brudpersoner längst fram, snubbar längst bak eller ut. Pang tjong, omedelbums. Nu kör vi, va? Destruction is a measure.
välkomna tillbaka, Larry. Vi är här för att vi vägrar låta våra systrar dö på grund av cis-mannens kuk-komplex och girighet efter kapital, makt och våldsmonopol. Vi är här för kampen och musiken. Vi är här för att krossa patriarkal, rasistiskt, heterosexistiskt skitsystem och riva alla murar. Vi är här för att väcka ert hat och elda under er vrede. Vi är här för att vi vägrar stå bredvid och blunda för att uppvigla, ta strid och röja upp. Vi är här för att krossa kapitalismen. Vi är här för att krossa homofobin. Länge leve feminismen. Länge leve anarkin. Normaliserar otrygga anställningar. Det är du som gör att min morsa inte kan sitta ner på lunchen på äldreboendet för att det är för mycket att göra. Det är du som gör att min pappa måste jobba 50 timmar per vecka för att han är rädd för att missa jobbet. Och det är du som gör att min bästa vän får dåligt samvete när hon otillgängliggör sig en dag i veckan som timvikarie. Arbetslinjen, jag hatar dig. Skamvrån, tycker jag. Ful liten jävla skit.
på något rasistiskt tema och så är det alltid ungefär 140 000 miljarder gånger mer snutar än resten. Och grejen är att snutan skyddar massorna, för massorna skyddar staten från vänstern. Du är ett hot mot demokratin och det ska du vara jävligt stolt över. Det här låten handlar om snuthat. I'm sorry.
fantastiska låttiteln Valerie Made Me Do It. Ja, vi kommer släppa en skiva kanske i vår eller något. Ja. Den kommer heta Valerie Made Me Do It. Så passar den. Det är egentligen för sen för oss, det är därför vi lägger säga. Men det är för vi lägger dags så att säga. Alla är aströtta. Det är därför. Assjuk, jag får ingen hjälp som helst av sjukvården. Så det är mest det. Men det är därför vi är lite arga, jag tycker att vi är lite extra bra på grund av det också. Yeah.
problem.